Det andra generellt som vi väntar på, det är ju att, att säkerhetsläget i Galkayo ändå inte är 100%igt. Att de, vi har hyrt beväpnade vakter och jeepar, plural, för att ta oss över gränsen illegalt in i Somalia. Och tydligen så, som han sa till oss, vår fixare här i förrgår, att everyone has a gun, we just need to make sure that we have more guns than everyone else. Så att det är det vi väntar på, att rekrytera mindre privatarmé i Galkayo för att ta oss över gränsen. Vi kommer att driva en tes som alla, det finns, vi har säkert 10 olika speciella punkter att visa er som här. Då, som vet om, när företagen går in till exempel i ett område, typ som de gjorde runt i Petronas block, runt Chilabo, de går in, då kaosar det ur. Varför? Alltså just för att ONF anfaller, helt enkelt. Så det, hela det kaoset som hände runt Chilabo är just nu på väg som ett jävla belopp, vandrande mot Gode, som har varit lugnt. Fattar du vad jag menar? Det är så här, vi kommer inte typ säga att Lundin, alltså, att vi håller på med folkrättsbrott. Däremot kan vi säga att det är på väg. Gode snackar med folk som kommer på den här blocken. Det hade varit jättelugnt liksom. ONF har inte ens varit där. Innan, liksom. Däremot har ONF dykt upp 2006, när företagen kom dit första gången. Liksom. Och då började liksom, då började militären och ONF slåss, liksom. Då hamnar civila alltså, i kläm. Egentligen borde ONF sluta med sin kamp, så skulle det bli lugnt. Ja, fast, fast som sagt, det fina det här är att ONF är en stridande part, armén är en stridande part. De kan inte lägga värdering i. Däremot är civilbefolkningen de som hamnar i kläm, eller hur? Så ONF, de är rätt grisiga för de spelar alltså med rätt mycket människoliv. Alltså när de gör en attack, ja, så borde de veta om typ, att det kommer några hundra civila typ, antingen dö eller bli gripna sen efteråt. För att de riskerar att kopplas ihop med ONF. Men som sagt, det är ju inte våran uppgift att alltså, moralisera över deras grillataktik. Liksom. Det är ju fakta liksom. Nej, men det får ni ställa frågor. Jo, självklart. Ja, we came to the Ogaden region to do interviews with the ONLF, the rebel group ONLF. We came illegally from Somalia, from the city of Galkayo. We came by car the first bit, then we met up armed rebels from the group ONLF, and we continued on foot. At lunchtime, the first of July, we sit down and eat together with the ONLF. We hear gunshots. We try to hide away, and we get some shots in the arm. We took off the dress to show our white skin, and put up my hands in there. And then we were surrendered, and we have been in the hands of on the Ethiopian army and the new police, taking good care of us.